TV-ikonen Ragnar Dahlberg i konfrontation på jobbet. Kritiken mot SVT, fel. Ragnar Dahlberg, 81, lockade en miljon publik under sina år som programledare för Café Norrköping och Go-kväll. Nu riktar han kritik mot SVT. I över 24 år syntes han i TV-rutan och kom under åren att bli en av Sveriges mest folkkära programledare. 2007 tog det slut och Ragnar Dahlberg fick lämna TV-karriären bakom sig. Nu riktar Ragnar kritik mot SVT och den åldersfixering han menar finns. Kritiken mot SVT. TV-programmen Café Norrköping och Go-kväll lockade en miljon publik under Ragnar Dahlbergs tid som programledare under 1980- och 90-talet. Han kom att bli en mycket omtyckt TV-profil. Det var därför många som höjde på ögonbrynen när nyheten om att han skulle sluta kom. När Ragnar Dahlberg lämnade sin programledarroll för SVT:s Go-kväll 2007 framställdes det i pressen som att han tvingades bort. Jag förstod ju att om programmet ska gå i Umeå så vill de att de som jobbar där ska bo i Umeå, sa Ragnar Dahlberg till Aftonbladet vid tidpunkten. I en ny intervju med tidningen riktar han nu kritik mot SVT, den åldersfixering han anser finns. Nådde den magiska åldern de inte tycker man ska överträffa? Jag nådde den här magiska åldern som de inte tycker att man ska överträffa på SVT. Jag blev pensionär. Och så bodde jag i Norrköping och skulle åka till Umeå och jobba. Det var lite socialt knepigt, säger Ragnar Dahlberg i en ny intervju med Aftonbladet. Något nytt erbjudande från SVT kom aldrig och Ragnar menar på att det hade varit en annan sak om programmet hade fortsatt sändas från Norrköping. Idag 12 år senare kan han däremot känna att det finns en åldersfixering och att man bortprioriteras när man når en viss ålder. Man fick höra från företagsledningen att, ni måste nå de unga vuxna, och då tänker man, jaha, hur ofta tittar de på TV klockan 6:15? Man får ju inrätta sig efter verkligheten på något sätt, man kan inte nå en tittarskara som inte finns, säger han och fortsätter. Någon gång när jag träffade en chef i korridoren sa jag att, såg du att vi hade 2 miljoner tittare i torsdags? Han svarade att, ja, det var ju fantastiskt men du vet, det är ju fel publik. Fel publik, kan det vara det? Idag lever Ragnar tillsammans med sin fru Gunn-Britt i Gryts skärgård utanför Valdemarsvik. Efter åren i TV-rutan har han bland annat drivit Café, Dahlbergs Café i Gamla Linköping och jobbat som konferencier.